Nobody wants you. Nobody needs you. Nobody will judge you. Sådär då. Men var det inte någonting innan det? Jag tyckte det var någonting. Det var ingenting innan det. Du inbillar dig. Vad är sista låten då? Det här var ju sista låten. Ja, då är det en till. Ska du köra en till dubbning? Han har till, du ska ha till. Jag vill också ha tre! Det var den auditiva... Prova sista tången så här. För att få ett annat perspektiv. Why don't you? Nobody wants you. Nobody needs you. Fun. Likes. Men likes, ja. Likes. Likes var det, ja. Likes. Nobody wants you. Nobody likes you. Nobody will judge you.